Ja, Jonathan Berg har tränat här inför matchen mot Umeå imorgon. Ja, du är med i truppen för första gången på 5 månader. Ja. Hur känns det? Inspirerande och kul och skönt. Få vara med och vara med inför matchen och förberedelser och alltihopa som man har saknat liksom och få med och spela med grabbarna igen. Ja, du skadade dig där i matchen mot Västerås på Studan i maj. Ja. Vad har du haft för dig sedan dess? Mycket, mycket gymövningar har jag varit sedan dess. Gymmat stort sett varje dag sedan den dagen. Och motivation för att komma tillbaka till det här nu som man är tillbaka till matcherna. Ja, hur känns knät och så nu? Det känns bra. Inga problem överhuvudtaget. Man kan köra för fullt och trycka på ordentligt och göra allt utan att man behöver känna av det minsta. Så det är skön känsla. Ja, du spelade U21-match här i veckan. Första matchen på sen skadan då. Hur kändes den? För min egen del så kändes det bra så länge jag orkade spela, så att säga, i första 45. När man hade energi i kroppen och orken i kroppen, då kändes det bra och man kunde göra något. Sen kom tröttheten in i andra och det blev lite jobbigare helt enkelt. Men man fick kriga på till 75 minuter, så det var viktigt att få den 75 minuter ändå i kroppen och bra genomköra helt enkelt. Ja, du har klarat för Superettan och så nu redan. Du har sett allt det från sidan. Hur har det känts? Nej, det har varit kul givetvis att vi har tagit det steget nu och det är klart. Men vi har fortfarande 4 matcher som vi gör bra i och visa att vi ska försöka i alla fall att vinna de resterande matcherna med. Sen om man inte så superkul och sitta i gymmet varje dag. Man vet att de är här och tränar och ett skönt gäng och vi har matcher och vi har vunnit alla matcher i serien mer eller mindre, eller 3 år vi gjorde och tagit poäng i alla matcher i alla fall. Så det är såklart man har saknat det, men det fokuserar på det som händer nu istället för det som har hänt. Ja, jag tror de här sista 4 matcherna, är motivationen på topp? För min egen är det definitivt på topp, det är maxad kan jag lugnt säga. Och det tror jag grabbarna med, känner att vi vill verkligen försöka vinna de här 4 sista matcherna och krossa hela serien helt enkelt. Ja, Umeå imorgon, vad tror du om den matchen? Det var länge sedan jag var med mot Umeå borta och vi vann med 3-0 där förhållanden. Som de flesta lagen när kommer till Skruda så blir det att vi gör ett spelövertag antagligen, så det gäller att vi sätter fart på bollen och gör vårat så att säga, så tror jag vi ska kunna greja hem 3 poäng.